Välkommen till min film om Svarta änkan. Svarta änkan är världens giftigaste spindel och 15 gånger så giftig som skallerormen. Svarta änkans gift är så giftigt att man kan dö, men det är bara honan som är giftig för människor. För hanen är för liten för att byta hår på vår hud. Svarta änkan lever i södra USA och i Sydamerika. Så alla djur som lever på marken där lever inte jättesäkert. Svarta änkan äter små insekter och andra slags spindelarter. Honan äter även hanen efter parning, så det gäller att han sticker iväg. Svarta änkans latinska namn är Catrodactus mactans. Svarta änkan har 8 ben och facettögon. Blir man biten av svarta änkan så dör man oftast om man inte hinner in till sjukhus. För nu för tiden så finns det ett motgift mot bettet. Svarta änkans systematik. Stam, leddjur och det är ett spindeldjur. Den släkt är änkespindel, familj klotspindlar.